use headphones for best experience. Thanks for your fantastic support. Hi, welcome to another video. First, let me show you that there are some new content on Spotify, Apple Music, and other audio streaming platforms. This is the latest release, 3 hours closed railways, ramble, deep voice, ASMR. So it's 3 hours, rambling, tracing maps, but audio only. And this one is actually recorded in audio only. Some parts of it I have put on YouTube a while ago, but then the audio was a bit... I was not happy with the audio, so this is enhanced audio settings on this one. So check it out if you want to listen audio only to some of my content. So today I would like to read from this book, Nordiska sagor. It's in Swedish, and I'm gonna read in Swedish as well. It's the first collection, so there are more in this series. Printed in Stockholm, this one, in 1918. So the writer Hedda Andersson has written down some of these old myths and tales in this book. There are stories from the Nordic deity tale, or I'm not sure how to translate it. The creation myths and the myths and stories about the Old Norse gods, goddesses. And there are some stories from Ynglingasagan. Ynglingasagan is a story that I find quite interesting. It's about the legendary kings, old legendary kings of Sweden. During the first millennium, the Iron Age in Sweden and the Vendeltid, part of the Iron Age called Vendeltid, that was around 500 AD. And then Vikingatiden, the Viking Age, that started 793 AD. And this is like a list of kings. And the kings derived from Odin, the god. And then it was like a list of kings.
this one, Ingjald Ildrode. But there is no historic evidence that these kings ever existed. But maybe some parts of the stories have truth in it, who knows. Then there are other sagas, stories. Here are stories about Orvar Odd. And then the story or the saga about Ragnar Lodbrok and his sons. So Ragnar Lodbrok was a really famous hero during Viking Age. But I think I'm going to start to read parts of the beginning here, the creation, the story about Odin, the story about Thor, and here are she has collected 5 short stories about Thor. And the tale about Balder, Loke's punishment, and Ragnarök. The end of the world. And the source for these tales the main source are the Eddas, written down in the 13th century. The Poetic Edda is one of them, and the Prose Edda is another one. The Prose Edda was written by Snorri Sturluson, Icelandic writer, and he refers to other texts in the Prose Edda that has been lost since then. So there were some texts earlier, probably, but the idea of writing down these stories, I think, came with Christianity in like 11th, 12th century, something like that. Before that, the stories were only told orally. The tradition was, you can only, it's like a long chain of oral tradition, so they were probably changed and mixed and everything, all these stories. And truth elements were mixed with fantasy elements. But they started to write it down, and since then we still have evidence how it looked at that point, the 13th century. The Poetic Edda is written by anonymous writer, and I think the Poetic Edda is considered to be older stories, or more in the original in their original shape. But for example, the stories about the Ynglings, these legendary kings, is supposed to take place around from year 0 until like maybe 500, 600 AD or something. The story about Ragnar Lodbrok and his sons is supposed to take place during, I think, maybe 800 AD something, the 800s. Because we have the invasion of Britain here somewhere, the
great heathen army that came to conquer Britain in 865. That is like is historically an historical event that we know happened, and it's described that Ragnar Lodbrok was one of the Vikings there, even though this part with his names, Ragnar Lodbrok and his sons, maybe this is a only legend, but I mean the event really took place. So this describes the 800s. Since late 900s there are historical evidence about the kings, for example. The first historically known Swedish king was Erik Segersäld, 970s. And that was also when Sweden started to be Christianized and started to mint coins, and everything was written down, and there are clear evidence. But the myths and these tales tell us about the time before, and it's very unclear, everything. The runes that they used, the rune script wasn't used for writing long stories, only short messages, or it was a lot of magic around these runes as well. So they weren't really used in this purpose for writing long stories. And all the rune stones most of them are actually raised when Sweden had become Christianized in 11th or 12th century. So I will switch to Swedish now. I will just tell you, translate the titles in English. Berättelser ur nordiska gudasagan. Tales from the Nordic god deity saga. Om skapelsen, about the creation. Innan en jord och himmel vore skapade fanns ett stort svalg som hette Kinnungagap. På ömse sidor om detta svalg låg tvenne världar. Nifelhem, mörkret och köldens värld, samt Muspelhem, eldens värld. Ur en brunn i Nifelhem strömmade 12 floder ner i Ginnungagap. Dessa floder, som kallades Elivågor, stelnade till is då de kom ner i svalget. Ginnungagap blev därigenom uppfyllt av höga isberg. Men då gnistor från Muspelhem föll ner på isbergen började isen smälta och drypa. Av dropparna bildades tvenne levande varelser. En jätte vid namn Yme samt en ko, Audumla. En gång då Yme låg och sov framväxte en man och en kvinna ur hans vänstra arm samt en yngling ur hans ena fot. Från dessa Ymes ättlingar härstammade sedan en hel ett av onda jättar, vilka kallades rimtuschar. Men ett annat och bättre släkte framkom snart. Kon Audumla
närde sig genom att slicka rimmet av saltstenar som funnits i Ginnungagap. Härav uppkom först en mans hår, därefter en mans huvud och till sist en hel man som blev kallad Bure. Bure fick en son benämnd Börr. Och Börr blev fader till 3 söner. Oden, Vile och Ve. Vilka vore de första gudarna. Dessa 3 gudar lyckades dräpa jätten Yme. Och i hans blod dränkte de alla hans släktingar utom jätten Bergelme och hans hustru, vilka blev stamföräldrar för en ny jättesläkt. Av Ymes kropp skapade gudarna sedan himmeln och jorden. Av blodet skapade de hav, sjöar och floder. Av benen berg. Av tänderna stenar. Av håret skogar och av skägget gräs. Av hans huvudskår danade de himlevalvet och välde det över jorden. Men under varje hörn ställdes en dvärg för att hålla det uppe. Dessa dvärgar heta norr, söder, öster och väster. Norr, söder, öster, väster. Av de gnistor som föll från Muspelhem skapades solen, månen och stjärnorna och sattes upp på himlen. Men de tunga skyarna under himlen bildades av Ymes hjärna som gudarna slungade ut i luften. Därefter ordnades himlakropparnas gång så att en viss tid skulle vara ljus och heta dag och en annan mörk och heta natt. Därefter började solen skina från sunnan på de kala bergen och ur jordens mull uppstego de gröna örter. Nu var jorden färdig att mottaga människan. Då gudarna en dag vandrade vid havets strand finge de se tvenne träd som de funno så sköna att de omskapade dem till människor. De skapade dem till man och kvinna, gåvo dem liv, fägring och förstånd och kallade dem Ask och Embla. Ask och Embla blev stamföräldrar till människosläktet som fick sin boning i Midgård, en väldig borg vilken gudarna hade uppfört mitt på jorden. Men vid havets strand bodde de onda jättarna i sitt eget land, Jättehem eller Utgård. Det största träd som fanns i världen var en ask benämnd Yggdrasil. Detta träd var så stort att dess grenar räckte upp till himlen och
bredde ut sig över hela jorden. Djupt ner och vitt ut i underjorden sträckte det sina rötter. Vid en av dessa rötter låg en källa vid namn Mimes brunn, i vilken den fullkomliga visheten bevarades. Och vid en annan rot låg Urdarbrunnen, där gudarna dagligen sammanträdde till rådslag. Vid Urdarbrunnen sutto 3 fagra jungfrur, Urd, Verdande och Skuld, forntid, nutid och framtid, och öste vatten över Yggdrasils rötter, på det att trädets grönska aldrig skulle förblekna. De 3 jungfrurna kallades nonor. Över alla människors öden bestämde nonorna. Deras beslut och domar vore oryggliga. Icke ens gudarna kunde ändra dem. And here starts the tale about Odin. Sagan om Oden. Oden var den förnämsta av alla gudar. Allfader kallades han, och en fader var han för allt som var skapat. En hel ett av gudar och gudinnor härstammade från honom, och dessa lydde och tjänade honom, så som bara tjäna och lyda, så som barn tjäna och lyda sin fader. Gudarna kallades asar och vore 12 till antalet. På jordens högsta punkt hade asarna byggt sig en borg, Asgård, den väldigaste och mest lysande borg som fanns i världen. Here is an illustration of Valkyria. Men snart flyttade de den till himlen och byggde sedan mellan himlen och jorden en bro, benämnd Bävrast, den bävande, dallrande vägen, regnbågen, på vilken gudarna vandrade upp och ner. Odens egen sal kallades Valhall. Dit församlades efter döden alla tappra hjältar som fallit i ärlig strid. Dessa kallades enhärjar, och de blev ledsagade till Valhall av sköna tärnor, benämnda valkyrior. I Valhall förde enhärjarna ett härligt liv. Varje dag fingo de strida med varandra på den stora Idavallen, belägen strax utanför Valhall. Och då kvällen kom fingo de återvända till Odens sal. Där läktes av sig själva alla sår som de hade fått under dagens strid. Och med fröjd och gamman fingo de taga del i Odens gästabud. Vid måltiderna
matades enhärjarna av valkyriorna med mjöd och gyllene dryckeshorn. Mjöd ur gyllene dryckeshorn samt med fläsk av den underbara galten Särimne, som varje afton kokades och åts upp, men varje morgon var hel igen. Oden själv behövde ingen mat, ty utav vin alena den vapengode Oden levde. Men med de rätter som kom på hans bord matade han sina båda ulvhundar, Gere och Freke, som alltid följde honom i spåren. Vis var Oden. Ingen fanns så vis som han. Men dyrt hade han fått betala sin vishet. I sin ungdomsdagar gick han till Mimers brunn och bad dess väktare, Mime, att ur vishetens klara källa få släcka sin törst efter vishet. Men Mime svarade att Oden endast genom stora försakelser kunde bliva värdig att få den dryck han åstundade. Allt ville Oden offra för visheten. Han underkastade sig att ej smaka någon dryck under 9 dygn. Han lät såra sig med spjut och han gav slutligen i pant sitt ena öga, vilket genast nedsänktes i Mimes brunn. Nu fick han äntligen den begärda drycken och därmed den högsta vishet. Som fanns i himlen och på jorden. And here's a portrait of Odin. One-eyed Odin. Sedan dess visade sig Oden alltid enögd då han uppenbarade sig för människorna. Det var blott i sin egen boning, Valhall, som han dolde sitt lyte och lät sina båda ögon stråla som förr. Oden hade tvenne korpar, Hugin och Munin, som sutto på hans axlar. Dessa fåglar flög varje dag ut i världen och inhämtade kunskaper om länder och folk och sedan tillbaka igen, för att meddela sin herre vad de fått veta. En häst hade Oden vid namn Sleipne, och aldrig har det funnits en så märkvärdig häst. 8 fötter hade han, och lika bra sprang han på jorden, i luften och på vattnet. I nattens mörker red Oden ofta på sin Sleipne genom rymden för att rensa luften. Han hade då sitt goda spjut Gungne i sin hand och åtföljdes på färden av Gere och Freke. Odens skepp hette Skidbladne. Alltid hade detta skepp medvind, och så stort var det att det kunde rymma alla gudarna. Men ändå kunde Oden hopveckla det som en duk och bära det i handen när han så önskade. Så note here. Några historieskrivare säger att det var årsväxtens gud Frö
som ägde skidbladen. Många andra märkvärdiga ting ägde Oden. Bland andra också en ring, Dröpne, från vilken var 9:e natt dröp på 8 lika stora ringar. Odens maka och alla gudars och gudinnors härskarinna hette Frigg. Högt skattade Oden hennes stora vishet och tystlåtenhet. Många gång skonade han på hennes förbön dem som han hade ämnat straffa. Sagan om Tor. Tale about Thor. And here's a portrait of Thor. Näst Oden var hans väldiga son Tor den mäktigaste av alla gudarna. Ingen fanns som var så stark som han, och ingen utom Oden hade en så vidsträckt rike att härska över. Åketor kallades han, och oftare än alla andra var han ute och färdades. I en gyllene vagn dragen av tvenne eldsprutande bockar åkte Tor omkring i världen för att strida mot alla jättar och onda makter som ville skada gudar och människor. Ty till dessas försvarare var Tor utsedd, allt ifrån tidens begynnelse. På sina stridsfärder var Tor omgjordad av ett bälte, kallat Megingjord. Då han spände detta om sig fördubblades hans kraft, så att varken jättar eller troll kunde varda honom övermäktiga. Sin stridshammare, Mjölne, hade han i sin hand. Och Mjölne krossade allt som den träffade, men kom alltid tillbaka till sin ägare hur långt den än slungades. Då Tors vagn rullade genom rymden syntes elden, vilken sprutade ut ur bockarnas näsborrar, liksom ljungeld i skyn. Jorden skalv och bergen dånade. Detta är Tordön, sade människorna. Och så säger vi än idag då åskan går. Ett ärligt och godtroget sinnelag hade Tor, och mild och dejlig såg han ut, då han ej var vred. Men retades han, då var han hemsk att skåda. Oden hade i tidens begynnelse upptagit till Asgård en jätteson vid namn Loke. Denne var ljuvlig och fager till utseendet och även kvickare än de andra. Men listig som en orm var han och ville blott skada gudar och människor. Hos den godtrogne Tor hade Loke ställt sig in, så att Tor länge trodde att Loke hade ett uppriktigt sinnelag. Och då Loke
Lokes kvicka upptåg också vore Tor till mycken förnöjelse, tog han gärna Loke med sig på sina färder. En dag drog Tor ut för att kämpa med jättarna, och Loke var med. Härberge fingo de under natten hos en man som hade en son och en dotter. Tjalve hette sonen, Röskva dottern. Någon mat hade ej mannen att bjuda sina gäster, men Tor blev ej rådlös. Han slaktade båda sina bockar, flodde dem och lade dem i en gryta. Då bockarna vore kokta bjöd Tor sin vän, sin värd och hans barn att deltaga i måltiden. Men benen fingo de ej skada, sade Tor, utan de skulle lägga dem ordentligt ifrån sig på de utbredda bockskinnen då de hade ätit. Nästa morgon då Tor skulle resa höjde han sin hammare över de avgnagna benen som låg på bockskinnen och tillsade dem att varda vid liv igen. De båda bockarna reste sig genast, men se, en av dem var halt. Det ena bakbenet var kortare än det andra. Nu blev Tor högerligen vred och röt åt mannen med dundrande stämma. Du, eller någon av de dina är det, som vållat denna olycka. Då mannen såg Tor rynka pannan och i vredesmod knyta den järnbeklädda handen omkring hammarskaftet, blev han storligen förfärad och bekände strax att det var hans son Tjalve, som för att komma åt märgen hade krossat benet. Och han bad den bistre guden om nåd. Men Tor var så svårligen vred att han ej kunde blidkas, förrän mannen lovade att giva honom båda sina barn som ersättning för den skada bockbenen lidit. Tjalve och hans syster Röskva följde sålunda med Tor då han återdrog sina färder. Det blev sedan hans trogna tjänare och följeslagare på hans resor till jättarnas land. Men Loke var det som av elakhet hade narrat Tjalve att krossa bockens bakben. Tors besök hos jätten Utgårda Loke. Jättarna, som var vreda på Tor därför att han förföljde dem, beslöt då en gång att riktigt förtreta honom. De gjorde upp med Loke så att han skulle laga så att Tor besökte jätten Utgårda Loke, som kunde trolla och förvända synen på vem han ville. På Lokes uppmaning begav sig Tor en dag på väg till Utgårda Loke. Han beväpnade sig med en hammare, drog järnhandskarna på sig, spände starkhetsbältet om sig och tog Loke och Tjalve med på färden. Sedan Tor och hans följeslagare länge hade färdats över höga berg och genom djupa, skumma dalar, blev det så mörkt att de måste se sig om efter natthärberge. Vid utkanten
av en stor skog påträffade de en rymlig stuga. I denna tog de in. Loke och Tjalve lade sig i en lång mörk gång som var utbyggd på ena sidan. Men Tor satte sig i dörren som var öppen och som var lika hög och bred som hela stugan. Fram på natten fingo de höra ett förfärligt dånande. Marken gungade och stugan skalv. Det var som en stark jordbävning. Loke låtsade som att han varit mycket rädd. Och Tor blev på allvar hemsk i hågen då jordskalvet ej upphörde. Med hammaren i handen steg han ut fram emot morgonen och såg sig omkring. Han märkte då att träden nära på hade blivit uppryckta. Och att många redan vore kullkastade av jordskalvet. Men snart såg han varifrån detta kom. En hisklig jätte låg och sov i skogsbrynet. Och denne var det som snarkade så väldigt att hela jorden darrade. Tors första tanke var att strax bruka sin hammare. Men i detsamma han höjde den för att måtta ett slag åt jättens panna. Vaknade jätten och reste sig upp. Loke, som tillsammans med Tjalve kom ut ur stugan, låtsade även nu bliva helt förfärad. Och Tor blev så bestört då han såg den förfärliga jätten framför sig att han sänkte hammaren och frågade fogligt vad jätten hette. Mitt namn är Skryme, svarade jätten. Om ditt namn behöver jag ej spörja. Du är Asator. Det vet jag förut. Men det är sant. Jag ska väl sätta på mig min handske som jag tog av mig då jag gick till vila, tillade jätten. I det han böjde sig ner och tog upp handsken som var just en stuga där Tor och hans reskamrater hade hållit till under natten. Sidogången i vilken Loke och Tjalve hade vilat var handskens tumme. Skryme omtalade nu att också han var stadd på resa och han föreslog Tor att de skulle resa tillsammans. Detta hade Tor ingenting emot, men först ville han äta sin frukost. Skryme ville också äta frukost, alltså tog oss båda matsäckarna fram och alla åt sig mätta. Sedan de hade ätit tyckte Skryme att de borde lägga den överblivna maten i en påse. Det går ju an, sade Tor. Och så lades all maten in i Skrymes matsäck. Skryme knöt själv till banden, tog påsen på ryggen och gick före de andra för att visa dem vägen. Då natten kom lade de sig alla under ett stort träd.
Rune somnade snart och började snarka. Men Tor och hans kamrater kom överens om att de behövde äta kvällsvard innan de lade sig. Tor tog matpåsen och skulle öppna den. Men hur mycket han än bjöd till var det honom alldeles omöjligt att lösa upp en enda av de knutar Skryme hade knutit. Tor blev nu vred, fattade sin mjölne stadigt om skaftet, gick fram till den snarkande jätten och gav honom ett kraftigt slag mitt i skallen. Jätten vaknade och undrade vad det var som kittlade honom i pannan. Sen frågade han Tor om han och hans kamrater ämnade lägga sig snart. Åh jo, vi kan lägga oss under ett annat träd, svarade Tor. Fram på natten hörde Tor att jätten åter snarkade, så att det dånade i skogen. Tor spände då sitt starkhetsbälte hårdare om sig och slog hammaren med sån kraft i jättens panna att ett stycke av den trängde in i skallen. Jätten reste sig, skakade lite på huvudet och sa att det måste ha varit ett ekollon som fallit ner och väckt honom. Men hur är det fatt med dig, Tor? Sporde han. Varför sover du inte? God tid att sova. Vi har bara midnatt, svarade Tor och gick sin väg för att jätten med ro skulle få somna in igen. Snart hörde Tor åter hans snarkningar. Han tog då för 3:e gången sin hammare och slungade den med sån väldighet mot jättens huvud att den trängde in där i ända till skaftet. Jätten reste sig åter upp, mumlade något om att det måste sitta en fågel i trädet, ty han hade känt något skräp falla ner på sitt huvud. Därpå ropade han: Är du vaken, Tor? Det är tid att stiga upp nu och börja marschen, om du snart vill hinna fram till Utgårda-Loke. Men jag råder dig att ej vara övermodig då du kommer dit, ty Utgårda-Loke och hans män tåla inte ett skryt av sånt där småfolk som du och dina resekamrater. Tor blev efter detta tal än mera bister i hågen, men svarade inte. Nu tog Skryme matpåsen på ryggen och begav sig av västerut inåt skogen, medan Tor och hans följe drog åt öster. Ljusdagar var det aldrig i Utgårda-Lokes rike. Men Tor och hans kamrater kunde ändå treva sig fram till hans borg. Men hur skulle de komma in där? Ingen av dem orkade öppna den stora porten. De måste slutligen krypa in mellan gallerportens spjälor. Då de kom in på gården såg de en stor upplyst sal till vilken dörrarna stod öppna. Tor, Loke och Chalve trädde dristeligen in. Där satt Utgårda-Loke i högsätet och
Omkring honom sutto alla hans män. Manhaftiga vore de alla, men ingen av dem så väldig som Skryme. Då de resande kom fram och hälsade på Utgårda-Loke frågade han vad småpiltarna hette. Det kokade av vrede i Tor, men han omtalade ändå hövligt vilka de voro. Utgårda-Loke sporde då vad var och en av dem bäst dugde till. Loke svarade först och sa att han för sin del ansåg sig vara lika styv som någon jätte i konsten att äta fort och mycket. Då ska du få äta i kapp med min tjänare Låge, sa Utgårda-Loke. Strax frambars ett tråg fyllt av kött och Loke och Låge började kappäta. Men då Loke hade ätit upp allt köttet på sin hälft av tråget hade Låge ej allenast ätit upp köttet på sin sida utan även benen och därtill sin halva av tråget. Utgårda-Loke skrattade åt Loke, pekade därefter på Tjalve och frågade vad han dugde till. Jag tror mig om att springa i kapp med vem det vara månde, svarade Tjalve. Du kan få pröva på, sa Utgårda-Loke. Så gick de ut på en slätt. Och Utgårda-Loke befallde en liten pilt vid namn Huge att springa i kapp med Tjalve. Kappspringningen började och hur fort Tjalve än sprang kom Huge ett långt stycke före. 3 gånger försökte Tjalve, men alltid gick det på samma sätt. Nu vände Utgårda-Loke sig till Tor och frågade på vad sätt han helst ville bevisa sin mycket omtalade styrka. Vad duger du bäst till? Frågade han. Där hemma i Asgård anses jag kunna brottas bra, svarade Tor. Jag tror mig också om att kunna dricka rätt försvarligt. Och tung skall den börda vara som inte jag mäktar lyfta. Ingen av jättarna ville nedlåta sig till att brottas med en sån där liten en som Tor. Men att dricka i kapp med honom, det hade de ingenting emot. Alla gingo nu in i salen. Mjödhornen fylldes. Och var och en av jättarna tömde sitt horn i en enda klunk. Men hur mycket Tor än drack ur sitt horn förmådde han ej dricka ur det. Då han äntligen tog hornet från munnen såg han att mjölet hade sjunkit blott obetydligt. Detta förtröt Tor högerligen. Han önskade nu bara att han finge brottas med någon, så att han kunde få visa att han ej vore att leka med. Tor säger ju att han är styv uti att lyfta tunga bördor också, hånade Utgårda-Loke. Ta in min katt och låt honom försöka att lyfta den.
Tor kände sig djupt förnärmad, men ville ej sätta sig emot jättens befallningar. En stor grå katt släpptes in i salen. Tor lade sin hand under magen på katten och försökte av all sin kraft att lyfta honom. Men nej, det var omöjligt. Katten sköt rygg och stod alltid kvar på golvet med åtminstone 3 av sina ben. Detta kommer sig måhända därav att du är så liten och klen till växten, min käre Tor, sa Utgårda Loke. Men det kanske går bättre för dig om du får brottas. Vi skulle ropa in min gamla fostermor. Henne kanske du rår på. Tor skämde sig rysligt, men han hade inget annat att göra än att taga itu med den gamla skröpliga kärring som nu inträdde. Gumman grep genast själv tag i Tor och så började brottningen. Tor fann strax att den gamla var förfärligt stark. Men hur det var så lyckades hon ändå ej att på ärligt vis få omkull Tor. Det var endast genom att sätta kärringkrok på honom som hon äntligen fick honom ned på ett knä. Nu kan det vara nog, sa Utgårda Loke. Tor har säkert inte lust att visa oss mer av sin styrka. Mycket modfälld var Tor efter alla sina nederlag. Alla jättarna skrattar väl nu åt mig, tänkte han. Men besynnerligt nog betraktade de honom istället med stor beundran och bemötte honom med mycken aktning. Då Tor, Loke och Tjalve nästa morgon lämnade borgen följde Utgårda Loke dem själv på vägen. Han talade då öppet med Tor. Han sade att han väl hade märkt hur stark Tor var och bad honom låta bli att vidare gästa hans borg. Men kommer du igen, sade han, så ska din framgång ej bliva stor. Du vet att jag kan förvända din syn lika bra då som jag gjort under detta ditt besök. Vill du veta vad du igår var med om? Först var det dig omöjligt att öppna din matpåse. Varför? Jo, därför att jag hade ihopknutit den med järnband istället för med snören. Ser du denna klippa? Det var det din väldiga mjölne träffade, men ej som du trodde min skalle. Du såg ej att det var min tjänare Eldslågan som åt ikapp med Loke. Ej heller förstod du att Huge som sprang ikapp med Tjalve var min tanke. Då du drack ur hornet stod dess spets i havet. Och vet du väl vem katten var som du ej förmådde lyfta? Jo, ingen mindre än den ondaste av alla onda, den som vi kallar Midgårdsormen. Honom har ännu ingen övervunnit. Ingen har väl heller blivit helt och hållet herre över ålderdomen. Det var den som du brottades med och som du trodde var en gammal kärring. Då Tor hörde detta tal sköd vreden inom honom och han lyfte än en gång sin hammare mot Utgårda Loke. Men i detsamma han skulle slå till
var utgårda Loke försvunnen. Tor återvände nu med Loke och Salve till Asgård. Men ej skulle det dröja länge, tänkte han, innan han gjorde jättarna ett nytt besök. Tor hos Järröd. Thor is visiting Järröd. Kärleken och skönhetens gudinna Fröja ägde en fjäderhamn, vilken hon brukade ikläda sig då hon ibland ville dölja sig under skepnaden av en falk. Denna falkhamn lånade Loke en dag av Fröja och flög till jätten Järröds gård. Ty Loke var nyfiken att se Järröd och hans boning. Då Loke kom fram till Järröds borg slog han ner i en glugg och såg genom den in i en stor sal. Där inne satt Järröd, och då han fick se ögonen på falken som satt i gluggen befallde han att man skulle fånga åt honom den fågeln. Ty Järröd ville se den på närmare håll. En tjänare gick strax fram för att fånga den. Fågeln slog med vingarna och försökte på alla sätt att komma undan. Men han hade fastnat med klorna i gluggen och kunde ej komma lös. Tjänaren tog honom och bar honom till Järröd. Då Järröd såg falkens ögon sade han: aldrig hade en fågel sådan blick. Tala och säg mig vem du är. Men Loke teg. Nu lade Järröd Loke i en kista, låste igen locket och lät honom ligga där och svälta i 3 månader. Därefter tog han upp honom och frågade honom än en gång vem han var. Loke nämnde då sitt namn, men för att komma från Järröd måste han svärja att snart komma åter och då hava med sig Tor utan både hammaren och starkhetsbältet. Loke begav sig genast till Tor, och Tor lät snart av den listige Loke övertala sig att följa med honom till Järröd utan hammare och bälte. På vägen till Järröd tog Tor och Loke in hos jättekvinnan Grid. Grid var moder till en av de asarna och var därför vänligt stämd mot dem. Hon varnade Tor för den farlige Järröd, lånade honom ett bälte, ett par järnhandskar och en stav och bjöd dem sedan på en riklig måltid. Tor och Loke drog sedan vidare. Snart kommer de till en övermåttan stor å som hette Vimer. Denna skulle de vada över. Tor spände Grids bälte om sig och stödde sig på staven. Loke höll sig fast i bältet och så började de vada. Då de hade kommit mitt i ån steg vattnet så hastigt att det gick över Tors skuldror. Då kvad Tor: väx icke, Vimer, ty vada jag aktar till jättarnas land.
växer du mera, så växer min asakraft högt så som himlen. I detsamma lyfte Tor sina ögon och fick se Gerröds dotter Gjalp stå vid åmynningen. Tor förstod då att det var Gjalp som vållade att ån växte. Och han tog genast upp en sten och kastade på henne. Stenen träffade och vattnet sjönk. Nu fattade Tor tag i en rönnbuske och kom med Loke hängande i bältet lyckligt upp ur ån. Då de kom åt Gerrödsborg fingo de härberge i en gästkammare. Men där fanns blott en stol. På denna satte sig Tor. Snart märkte Tor att stolen som han satt på höjde sig upp mot taket. Han stötte då staven mot takbjälkarna och tryckte stolen med all makt ner igen. I detsamma stolen sjönk ner hörde Tor ett fasligt brakande och ett vilt jämmerskri. Stolen med sin tunga börda hade krossat ryggen på Gjalp och på hennes syster Grep, som hade suttit under den och lyft den upp. På morgonen lät Gerröd bjuda sina gäster in i sin sal. I spisen brann en stor eld. Då Tor trädde in tog Gerröd ett glödande järnspett och kastade det mot honom. Men Tor tog spettet med järnhandskarna. Och slungade det tillbaka mot Gerröd som hade sprungit bakom en stenpelare och gömt sig. Och spettet kastades med sådan kraft att den genomborrade först pelaren, därefter Gerröd och genom väggen flög det sedan långt ner i jorden. Tors strid med Rungne. Thor's battle with Rungne. Oden iklädde sig en dag sin guldhjälm och sin himmelsblåa kappa, satte sig upp på Sleipne och begav sig på besök till den mäktiga jätten Rungne. Rungne mottog Oden på bästa sätt och de drucko båda väldeligen tillsammans ur Rungnes gyllene dryckeshorn. Då de hade druckit en stund började Rungne bliva skrytsam och stortalig. Icke må du inbilla dig att din Sleipne löper fortare på sina 8 fötter än min guldmanke på sina 4, sa han till Oden. Det måste vi pröva, svarade Oden. Du kan sätta dig upp på din guldmanke och följa mig till Asgård, så får vi se vem som rider fortast. Sagt och gjort. Rungne sadlade sin guldmanke och red ifrån sin gård på samma gång som Oden. Men hur Rungne än sporrade sin häst, han Oden ändå så långt före
att han redan hade gått till vila då Rune kom. Rugnes mod var dock ingalunda kväst. Då han trädde in i salen där många av asarna vore församlade förklarade han att det vore en småsak för honom att slå omkull hela Asgård och dräpa både gudar och gudinnor. Asarna blev förfärade över detta tal, men ej Fröja, skönhetens och kärlekens gudinna. Hon bara skrattade åt Rune och hällde ymnigt i mjöd åt honom. Det var rätt, Fröja, sa Rune. Skänk du i av det lilla mjöd asarna har att bjuda på. Jag ska lätt dricka ur det alltsammans. Men nu kunde asarna ej längre tåla Rugnes skryt. De sände efter Tor och bad honom kväsa den övermodige jätten. Med Mjölne i handen sporde Tor med dundrande stämma hur någon av jättarnas släkt hade vågat träda inom Valhalls dörrar. Oden har själv inbjudit mig, svarade Rune. Men detta besök skall du dyrt få betala, menade Tor. Ja, lyster det dig att kämpa, så se här. Din man, svarade Rune. Här har jag inga vapen, men möt mig på Gryttunna gård. Så skulle vi skifta hugg med varandra. Tor lovade att möta honom på Gryttunna gård, men mäkta förundrad var han att någon hade vågat mana honom till tvekamp. Det hade aldrig förr timat. Rune återvände till Grytjuna gård och förtäljde där de andra jättarna att han hade utmanat sin och allas deras fiende Asator till envig. Och jättarna fröjdade sig storligen att få se denna märkliga kamp. Jätten Rugnes huvud var visserligen av sten, så och hans hjärta och hans vapen. Men likväl tyckte de andra jättarna att han vid sin sida borde ha en hjälte, ännu resligare än han själv. De formade därför av ler en jätte, dubbelt så stor som Rugne, satte ett storhjärta i hans bröst och väckte honom sedan till liv. På utsatt timme var Rugne färdig att börja striden och lerjätten stod vid hans sida. Tors tjänare Chalve kom före Tor till stridsplatsen. Han gav Rugne det rådet att ställa sig på sin sköld. Ty Tor ämnade anfalla honom från underjorden, sade han. Rugne trodde Chalves ord och lade skölden under sina fötter. Därefter hördes i rymden ett starkt dånande. Det var Tor som kom åkande. Djungelden blixtrade omkring honom och jorden darrade. Lerjätten skalv av fasa då han varsnade Tor. Men Rugne med sitt stenhjärta i bröstet
stod där lugn och svängde sin klubba. Redan på avstånd höjde Tor sin hammare och slungade den mot Rugn så att det susade i luften. I samma stund slungade Rugne sin klubba mot Tor. Klubban gick sönder och ett stycke av den inträngde i Tors huvud så att Tor föll till marken. Men på Rugnes huvud föll Tors hammare med sån tyngd att Rugnes huvudskål krossades. Då Rugne stupade kom en av hans fötter att ligga över Tors hals. Tjalve sprang genast fram för att lyfta av den, men han mäktade ej röra den. Några av asarna försökte också befria Tor från jättefoten, men inte heller de mäktade rubba den. Vem skulle väl nu kunna hjälpa Tor? Jo, han hade en son vid namn Magne som var 3 nätter gammal. Denne var starkare än alla andra med undantag av sin fader. Med största lätthet lyfte han jättefoten från faderns hals och sade att det var skada att han ej förr kommit dit. Ty en ringa ting skulle det ha varit för honom att med sin knutna hand slå ihjäl jätten. Detta tal behagade högerligen Magnes fader. Han gav sin son Rugnes häst, den präktiga Guldmanke, och drog därefter hem till Asgård igen. Lerjätten som var gjord för att skrämma Tor skrämde inte ens Tjalve. Lugnt åtog han sig att ensam strida mot honom. Tjalve segrade i denna strid och lerjätten föll med föga ära. Hammarhämtningen. I don't know how to translate this one. Hammer fetch. Fetching the hammer. Tors fiender, jättarna, upphörde ej att göra Tor allmöjlig förtret. En gång då han låg och sov stal en av dem hans hammare, Mjölne, ifrån honom. Och svårligen kunde de ha hittat på något som mera förargat Tor. Då Tor upptäckte stölden blev han så förgrymmad att han skalv i hela kroppen. Och till att börja med ville han ej med någon tala om sin olycka. Men då han länge under bister tystnad förgäves sökt sin hammare, sade han slutligen till Loke: Hör, vad ingen vet i himlen eller på jorden. Hammaren är ifrån mig stulen. Loke, som ofta brukade hjälpa jättarna vid deras konster och knep, misstänkte strax vem som hade stulit hammaren. Men till Tor sade han intet därom, utan föreslog honom blott att de tillsammans skulle gå till den fagra gudinnan Fröja och bedja henne om hjälp. Ja, så följdes de åt till Fröja, och Tor omtalade sitt bekymmer och bad att få låna hennes fjäderhamn. Fröja svarade: Åt dig jag lånar den gärna, vore den och av silver eller guld.
Tor lät Loke ikläda sig fjäderhamnen och så flög Loke till jättarnas värld, till den rike och mäktige jätten Trym. Då Loke kom satt Trym och snodde guldband åt sina hundar och hyfsade manen på sina hästar. Trym sporde: hur är det fatt med asarna eftersom du kommer hit till jättarnas värld? Loke svarade: illa står det till hos asarna. Tors hammare är försvunnen. Säg, är det ej du som gömt den? Here's an illustration. Loke kläder Tor till brud. Loke dresses Thor as a woman, or as a bride. Trym svarade: 8 mil under jorden håller jag Tors hammare gömd. Ingen hämtar den upp förrän Fröja blev förd till mig som min brud. Då flög Loke på fjäderhamnens susande vingar åter till asarnas borg. Mitt i Asgård råkade han Tor. Har din möda lönat sig? Frågade Tor. Säg mig strax dina nyheter. Loke omtalade att Trym hade hammaren gömd 8 mil under jorden och att ingen finge hämta den upp förrän Fröja blev förd till honom som brud. Tor och Loke gingo då strax att träffa den fagra gudinnan Fröja. Och Loke sade till henne: klä dig, Fröja, i brudelin, brudslöja, så skola vi 2 åka till jätten Trym. Men då Fröja hörde detta förslag fnyste hon av harm, så att hennes borg darrade. Brisingakedjan som hon bar om halsen brast itu, och med av vrede gnistrande ögon svarade hon Loke: galnast vore jag bland kvinnor om med dig jag fore till jättarnas värld. Alla asar gingo då tillsammans och rådgjorde om hur Tor skulle få sin hammare åter. Heimdall, den gud vilken sitter som väktare vid bävrast, talade då och sade: låt dem oss binda Tor i brudelin och säga till Trym att han är Fröja. Tor svarade: en usling skulle jag få heta av de andra asar om jag lät det binda mig i brudelin. Men Loke sade: tig du Tor och lyd ett gott råd. Får du ej din hammare åter, så skulle jättarna snart bliva herrar i Asgård. Och så måste Tor låta kläda sig till brud. Själva gudinnorna pyntade honom. De iklädde honom kvinnodräkt, bunde honom i brudelin,
hängde på hans hals det dyrbara Brisinga-smycket och lät hon nycklar skramla vid hans sida. Då Tor var färdig kvad Loke. Tillåt mig, Tor, din tärna att vara. Vi två skola åka till jättarnas värld. Nu spändes bockarna för Tors gyllene vagn och Tor och Loke drog åstad till Jättehem med sådan fart att bergen brösto och jorden stod i lågor. Då Trym hörde att Tor var i annalkande trodde han att det var Fröja som kom. Han befallde sina tjänare att genast pryda högtidssalen till brudens festliga mottagande. Av gods och guld har jag nog, sade Trym. Präktiga helsvarta oxar och guldhornade kor beta på mina ängar. Dyrbara smycken felas mig ej heller. Endast Fröja har hittills fattats i min lycka. Alla sina släktingar hade Trym inbjudit till sitt bröllop. Själv satt han i högsätet vid det ståtliga bröllopsbordet och vid hans sida satt den beslöjade bruden. Ej föraktade bruden de präktiga rätter som bjödos. Hon åt ensam upp en oxe, 8 laxar samt alla de läckra sötsaker som vore ämnade att räcka även åt jättekvinnorna. Och 3 åmar mjöd tömde hon med lätthet. Med stor förvåning utropade Trym. Aldrig såg man väl en mö bita bredare eller dricka djupare. Men Loke svarade att detta nog kom sig därav att den sköna Freja ej hade ätit på 8 dagar, bara av längtan efter att komma till Jättehem. Trym blev häröver så rörd att han ville kyssa sin brud. Men då han lyfte på brudelinet möttes han av ett par så gnistrande ögon att han av förskräckelse hoppade till så högt att han slog huvudet i andra väggen. Och han frågade Loke, darrande av förfäran, varför Fröja blickade så vilt. Loke svarade, det kommer sig av att hon ej har sovit på 8 nätter bara av längtan efter att komma till Jättehem. Nu blev Trym belåten och sade till sina vänner och släktingar, så hämten då upp hammaren, läggen den i brudens knä och vigen oss sedan tillsammans. Hammaren bars då in och lades i brudens knä. Och gott log Tor när han åter fick ripa om sin mjölne. Med den i handen reste han sig hastigt upp från bröllopsbordet, ryckte av sig brudelinet och dräpte med några väldiga slag Trym och hela hans släkt. Glad och förnöjd återvände Tor därefter till Asgård. Tor skaffar Ägir en bryggkittel. I'm afraid I can't translate this. This is some kind of equipment for the kitchen.
cauldron, I think it's called. Thor äger a cauldron. Asarna kom en dag överens om att havets härskare, Ägir, borde bjuda dem på gästabud. Han hade ju hela havet att ösa ur. Tor sändes då till Ägir för att meddela honom asarnas mening. När Tor hade framfört ärendet svarade Ägir att han visserligen kunde tillreda ett gille åt asarna, men att han ej ägde en bryggkittel tillräckligt stor att brygga mjödet i. En sådan måste du skaffa mig, sade han till Tor. Tor lovade försöka att skaffa kitteln, men visste ej vart han skulle vända sig för att få den. Vid hemkomsten till Asgård rådgjorde Tor med de andra gudarna om denna sak. Krigsguden Tyr gav då Tor det rådet att han skulle låna en kittel av jätten Hyme. Hyme var gift med Tyrs moder och Tyr visste att han ägde den största kittel som fanns i världen. Tyr erbjöd sig att ledsaga Tor till sin styvfaders borg. Då Tor och Tyr kom fram till borgen var Hyme ej hemma. Men Tyrs moder mottog dem väl. Hon blev mycket glad över att få råka sin son. Men hon gav både honom och Tor det rådet att gömma sig under de stora kittlarna i salen. Ty hon visste att Hyme ej med blida ögon skulle se främlingar i huset då han kommer hem. Hon behövde förbereda honom på deras närvaro innan han finge se dem, menade hon. Tor och Tyr gömde sig då bakom en pelare under kittlarna i salen. Då Hyme sent på kvällen kom hem sade hustrun: Häll dig, Hyme, jag skall berätta dig att min son Tyr, som jag så länge väntat, nu har kommit hit till våra salar, och i hans sällskap är en starke Tor. Men båda hava de av fruktan att misshaga dig gömt sig där bakom pelaren. Hyme kastade då en så skarp blick på pelaren att denna gick itu och alla kittlarna bröst också sönder, utom den allra största. Då Tor och Tyr nu kom fram betraktade Hyme dem med bister min. Det var honom högerligen misshagligt att mottaga jättarnas fiende, Tor, i sitt hus. Med god förplägning. Men god förplägning måste ändå hans gäster hava. Han befallde att 3 oxar genast skulle slaktas och kokas. När måltiden var färdig åt Tor ensam upp 2 oxar. Detta var något glupskt, tyckte Hyme. Nästa dag får vi leva av fiskmat, sade han med en harmsen blick på Tor. Ja, det gick Tor gärna in på. Han erbjöd sig att själv ro ut och taga upp fisken, om blott Hyme ville bestå honom något att sätta på kroken.
Därtill ska du få använda en av mina oxar, sa det Hyme, som ej trodde att Tor kunde rå på något av dessa vilda djur. Men Tor gick genast ut, grep en stor kolsvart oxe vid hornen och vred av honom huvudet i ett enda tag. Då Tor kom in med oxhuvudet i handen utbrast Hyme med stor häpnad. Vådlig är du, Tor, när i ro du vilar, men värre då du handlar. Därefter får Tor och Hyme ut för att fiska. Men Tyr stannade hemma hos sin moder. Hyme ville att de ej skulle ro allt för långt ut ifrån land, ty han visste att Midgårdsormen ringlade sig längre ut i havet. Men det var just Midgårdsormen Tor gärna ville träffa. Han rodde därför vidare. Då de hade kommit så långt ut som Tor ville lade han upp årorna, ordnade sin metrev och satte oxhuvudet på kroken. Under tiden drog Hyme upp 2 stora valar. Men då Tor kastade ut sin rev var det själva Midgårdsormen som nappade på hans krok. Skyndsamt drog han upp honom till relingen och slungade sedan med hela sin asakraft mjölne i hans huvud. Det dånade i klipporna och tjöt i hålorna under denna väldiga kamp. Och hela jorden skalv av fasa. Men Midgårdsormen släppte sitt tag och sjönk åter ner i djupet. Under hemvägen satt Hyme tyst och bara såg på Tor med stor häpnad. Den som varit så nära att besegra Midgårdsormen, den måste jättarna bäva för, tänkte Hyme. Men då de kommit till land sade han till Tor: Nu må du som prov på din styrka draga upp båten på stranden och sen bära båda valarna hem till mig. Utan att svara fattade Tor båten med valarna i, hov upp den på sina skuldror och bar den till jättens gård. Men Hyme sade: Jag vill ändå ej erkänna att du är starkare än jag, förrän du krossat min bägare. Tor fattade strax bägaren och slungade den mot en av salens stenpelare. Pelaren brast, men bägaren höll. Tor kastade bägaren mot en annan pelare, men det gick på samma sätt. Pelaren brast, men bägaren höll. Nu viskade Hymes hustru till Tor att han borde slunga bägaren i Hymes skalle, till den är hårdare än allt annat, sade hon. Tor följde rådet och nu rämnade bägaren i tur, men Hymes skalle tog ingen skada. Detta var mig ett dyrt kraftprov, sade Hyme. Ty bägaren var en kostlig skatt. Du måste dock giva mig ännu ett prov på din styrka. Om du kan bära den största av mina kittlar ut ur salen, så ska jag erkänna att du är starkare än jag. Tyr hade försökt att lyfta kitteln, men hade ej ens mäktat röra den. Men Tor tog kitteln och lyfte den upp på sitt huvud.
Han tog därvid i med sån kraft att han trampade tvärs igenom salens golv till jord. Därefter bar Tor ut kitteln ur salen. Men istället för att återkomma med den till Hyme fortsatte han sin väg och drog av med kitteln till Ägir. Månghövdade jättar kom ut ur berg och hålor för att förfölja Tor. Men han dräpte dem alla med sin hammare. Ägir ställde nu till en stor ståtligt gästabud för alla gudarna. Och dråpligt drucko asarna samman hos väldiga Ägir. So it was these sections and chapters I have read today about the creation of the world. Tales about Odin, tales about Thor. And as you can see, there were a lot of stories about Thor here. And in all of them, he's fighting against Jötun, these giant creatures that are like people, but yeah, the enemies of the Asir gods, especially Thor. His enemies are the Jötun. I hope you enjoyed this video, and thank you for watching, listening. Sleep well. Take care. See you soon.